com'è bella trovare tutta sta gente, amici cari che non breva tanto, ma voglio fare una serenata a tutto quanto. Hej, matleverans från Mathem. Underbart. Härligt. Ja. Tack snälla. Lycka till. Tack ska du ha. Jag börjar med den här formidabla soppan. En soppa som jag har gjort på flertalet bröllop, fester, evenemang. Den är så galet god. Och vi bara smälter lite smör. Vi fräser på gul lök. Fräser vi lite försiktigt sådär bara, för det viktigaste här nu är att vi får bort syran från gul löken. Och förutom den gula löken till den här krämningen så har vi selleri. Kommer lite citron. Gröna ärtor. Hönsfond och grädde. That's it. Det är så få ingredienser i den här soppan, men den är så magiskt god. Det är den här himmelska njutningen utav hönsbuljong, selleri och grädde. När vi fräst på den här gullöken, fått bort syran, drar vi selleri. Hönsbuljong. Och har man tid och möjlighet, då får man gärna koka sin egna hönsbuljong. Vi kan ta lite salt nu. Lite peppar, men vi är ganska försiktiga i det här läget, för det där kan vi smaka av lite senare. Ta i lite citron. Och det här smakar vi av senare också, om vi behöver mer syra i soppan. Grädde. Så det är gul lök. Det är selleri, det är hönsbuljong. Det är grädde. Så. Låter vi bara här koka upp, så får du sjuda i 10 minuter. Så, då har det här sjudit i cirka 10 minuter. Det är läge att smaka av. Och här balanserar vi upp soppan mer. Det behövs lite mer salt. Ta lite mer vitpeppar så får vi också smaken att blomma ut. Jag känner att vi behöver mer syra, så vi pressar i lite citron. Så, nu har en otroligt trevlig smak på det här. Och då vänder vi de frysta ärtorna. Och här är det ganska viktigt att de ärtorna är frysta. För de rumstempererade har tinat upp. Då får vi en ganska tråkig färg på soppan. En liten grådassig grönhet. Vi vill ha en klar, fräsch smak. Sådär. De får bara ligga och dra sig. De får tina upp i soppan och bara gotta till sig. Och sen ska vi mixa. Det är en finsk grön ärtsoppa som vi ska förvandla till någonting fantastiskt. En crème de nonne i franskt manér. Här kommer då själva transformationen. Och när vi kör den här i blendern tippar vi upp locket lite grann. För nu har vi varm vätska så att det inte exploderar för oss. Så får vi vara lite för försiktiga. Så då har vi mixat soppan och vi silar av ärtskalen, löken. Så får vi då här då en fantastiskt härlig crème de nonne. Och nu arbetar vi i det här momentet så vi får ur all god smak ur de gröna ärtorna. Men ta bort det gröna ärtskalet då, för vi har en slät, fin soppa. Som en crème. Här har vi en crème de nonne. Knallgrön, superfin. Nu värmer vi på den här lite grann, precis innan servering. Och sen ska vi toppa den med lite bubbel. Fina smaken. Det är så gott så ni anar inte, det är fantastiskt alltså. Det är... det är himmelskt. Och det man kan göra det är ju att byta ut hönsbuljongen till en grönsaksbuljong så har du en vegetarisk crème de nonne. Det blir inte riktigt sådär som det ska vara, men det funkar.
om man nu hellre gillar vegetarisk mat. Och bara färgen här får en ju undra lite grann, vad är det här för något spännande sak? Och den här har jag serverat på oändligt med bröllop, kalas, fester, evenemang. Och det är alltid en succé. Och många undrar hur man gör den här, men det vet ni ju det. Det är vår lilla hemlighet. Garnera med lite gräslök. Kan hacka den. Eller lägga upp den sådär lite snyggt, stillevert. Någonting som är väldigt trevligt, som jag brukar göra, är precis här vid serveringen när soppan är varm. Toppar den med lite bubbel. Då kan man ju ta vilket bubbel som behagar, som plånboken tillåter. Och det här momentet. En varm crème nignon som toppar i lite bubbel. Börjar fräsa lite grann, mitt framför ögonen på gästen. Och så skummar det till lite grann. Helt underbart. Det här blir riktigt gott. Saranno sonno ma stasera sono re.